Cisco Meraki har ju ett långt samarbete och på Wall of Solutions här på Cisco Live så finns det förstås mycket kring de produkterna och lösningarna. Här är Robert Persson som är specialist Meraki på Cisco. Berätta, vad har du att visa här? Ja, nej men absolut. Vi har framförallt här i förrgårs fått ut lite nya produkter med Meraki. Vi har kommit in med en del med en ny inomhusaccesspunkt med externa antenner. Det vill säga att vi kan laborera lite med områden i kanske lagerlokaler och så vidare som behöver kanske mer en dedikerad och riktad signal från högre takloft och så vidare. Hur gör man då? Eller vad? Ja, det man gör är precis att vi kan se de här omnidirektionella antennerna, vi kan rikta dem mot specifika områden. Vi kan till exempel sätta på en större patchantenna, det vill säga vi kan skjuta signalen ner på specifika områden där eventuellt kunder kräver trådlös internet. Vi har fått in lite nya entry-level accesspunkter för trådlösa som kanske drar ner mot small business och kanske inte consumer-segmentet men i den lägre nivån för entry-level trådlös. Sen har vi ju lite andra produkter här med switch och firewalls som vi haft sedan tidigare givetvis. Där vi också kan titta på våra nya security camera som vi har kommit ut här under måndagen den här veckan. Ja. Så under förra året så släppte vi två kameramodeller, en inomhuskamera och en utomhuskamera. Så här under måndagen så fick vi även in ett nytt adderande produkt till vår kameralinje. Där vi har en ganska så mindre kamera, tre gånger så liten som de förra modellerna. Nyhet med de här nya kamerorna är givetvis att vi har byggt in det vi kallar för en Snapdragon-processor, man säger processorkraft i själva kameran i sig. Där vi då kan bygga på olika analytics-element med persondetektering och så vidare. Så man ser om det är människa eller om det är någonting annat? Precis, vi kan detektera som en början på det här nya resan så kan man säga att vi kan detektera om en person är en person eller om ett mjölkpaket är ett mjölkpaket. Och det kan göra sig till del ganska viktigt när det kommer till retail-koncept när man kanske räknar kunder som kommer in i butiken och så vidare. Det här är dashboardet, den centrala punkten för managering av alla Meraki-produkterna. Om det är en switch, trådlöst eller brandvägg eller våra kameror så ligger allting samlat ur den samma dashboard. Det vill säga man har en central punkt för att göra den här manageringen av produkterna. Och då kan vi se här att ute i kanten så har vi våra brandväggar, vi har vår switch-serie, vi har våra kameror. Det vi kan göra det är enkelt att gå in och titta på till exempel de här nya kamerorna som vi fick in här under veckan. Att vi klickar in på våra kameror, då ligger de samlade i rätt bilder. Det vill säga att vi kan bara klicka in på en kamera och börja den här konfigureringen av kameran. Vad den ska göra för någonting, till exempel vilken upplösning den ska spela in i, vad den ska detektera om det är en person eller något annat. Så om vi klickar in på till exempel den här kameran så kan vi se utställningsområdet där vi befinner oss just nu. Och vi har en recording på 1080p, det vill säga vi har en high definition recording på den så vi kan se bilden ganska klart. Vill vi då utöka det som till exempel använda så det vi kallar för motion search. Och i många tillfällen när vi tittar på det är ju man ser värdevideo, man ser bilder med rörlig motion i kan man säga. Så att för att inte man säger att IT-administrator ska titta igenom en video tillbaka kanske 10 timmar för att hitta ett specifikt event så kan vi använda som motion search, det vill säga att vi trycker på den här. Vi vill kanske titta att någonting har hänt i det här området. Vi ser vi får upp ett grid. Vi gör en liten fyrkant och markerar. Och det vi gör nu är att vi kontaktar den här kameran vi tittar på. Och den söker då upp eventuella rörelser som har hänt i det här specifika området som vi får upp klipp på här. Det vill säga, vill vi då spela upp så kan vi egentligen trycka på det här. Och vi får en recording på vad det är kameran har hittat för någonting. Det här sparar väldigt mycket tid och pengar för administratör att man inte behöver spendera tid på och leta upp efter specifika tidpunkter.